this. Ina, vi vil meget gerne hjælpe dig, men du bliver nødt til at fortælle os, hvor du bor henne. Mathias. Ina, jeg hedder Robert. Det er Stefan. Vi er fra København. Ina, hvor bor du henne? Der. Hvad sker der her? Hvad der sker her? Hvad sker der, at vi har mødt en pige, der er syg i hovedet, okay? Og det er synd for hende, men lad os nu for fanden komme væk, mand. Så er nu sammen, Steff, ikke? Og så slap lidt af, ikke? Ina! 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 Derfra. Hallo? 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 Var en af deres datter? Nej. Judith. Judith. Min dotter Judith var Inas bästa vän. Men tyvärr så blir de kära i samma pojke. Mattias föredrog Ina. Judith försökte att inte låtsas om något, men hon förändrades. All hennes livsglädje försvann. Innerst inne så tror jag att hon var oerhört svartsjuk. Och sen, just idag för 5 år sedan. De skulle åka på dans. Ina och Mattias kom och hämtade henne i bil. Han var så stolt över sitt nya körkort. De hann inte så långt. En bit bort åkte bilen av vägen. En fruktansvärd olycka. Bilen fattade eld innan Mattias omkom. Judith irrade runt på vägen utan att ta vara på sig själv.
tills någon till slut körde henne hem. Jag trodde att tiden läker alla sår. Men år efter år har hon suttit på sitt rum utan att gå ut. Utom just den här dagen. En gång om året går hon tillbaks till olycksplatsen. Och varje gång blir hon lika uppskärrad och bara väntar på att någon ska köra henne hem. Hon är ute igen. Det tar aldrig slut, det bara fortsätter. Han får inte köra tillbaks henne till olycksplatsen igen. Det kan vara farligt. Jag måste få hjälp! Han dör där borta, han dör! Ina, var är ni henne? Mattias, han kan inte andas. Ina. Ina. Du är min bästa vän. Gången innan det. Skilj dig. Jag kan inte, det vet du. Då får jag inte ut ett öre. Försök. Går inte det finns det alltid en sista utväg.
Elsie. Har Aina kommit tillbaka från lunch? Sofie. Vad gör du här? Vilken överraskning, va? Kom sen, får jag ge dig en stor kram. Vad gör du här? Får jag ingen kram? Jo. Hej. Om du visste vad jag har saknat dig. Nu ska vi bli en familj igen. Du och jag, mamma. Jag vet inte om mamma vill det. Nej. Vi har bråkat förut. Nu ska det bli bra igen. Gud, vad den har blivit stor. Va? Och hund har ni skaffat? Vad heter han? Dino. Ja, Dino. Dino. Vet du vad? Jag tror att Dino är lite svartsjuk på mig. Jag tror inte han vill att jag ska komma hem. Vill du att jag ska komma hem? Ja, det vill jag. Vet du vad? Då får du hjälpa mig med en sak. Den här ska du lägga i Dinos matskål. Så blir han snäll och fin. Då kommer han tycka om mig. Okej. Okay. Klara ni en liten stund bara? Mm. Jag är snart tillbaka. Det tar säkert bara en timme. När du kommer tillbaka så har vi en överraskning till dig. Vadå? Det kan vi inte berätta. Du är ingen överraskning. Åh, jag älskar dig. Ni vet vad ni ska ringa om det är något, eller hur? Mm. Och sen måste ni önska mamma lycka till så att jag får det här jobbet. Lycka till. Lycka till. Ta hand om din bror nu. Hej då. Hej då, mamma. Hej då. Vart ska vi någonstans? Det är en överraskning. Varför då? För att pappa säger det. Kom nu. Vem då, pappa? Hej. Hej. Emil, det här är våran pappa. Hej. Vet du vad? Nu ska vi bli en familj igen. Okej? Okay? Hoppa in. Han är jättesnäll. Han ska bara överraska mamma. Precis. Jag tänker överraska henne. Det där. Nu fick jag av er mamma och gifte oss. Det har jag haft på mig varenda dag. Vet ni varför? Nej. För att jag inte skulle glömma er. Och för allt hon gjorde med mig. Jag satt där i 4 år. Du sökte mig inte. Inte telefonsamtal. Men nu ska ni bli ihop igen. Precis. Precis. Vet ni vad? Kan ni stanna här ett litet tag så kommer jag snart tillbaka. Okej. Hur länge då? Inte alls så länge.
ska det här tjäna till?